likadant, nästan lite pelarbord. Eller ska jag säga, det är faktiskt, ja, så gott som likadant pelarbord som jag har gjort väldigt nyligen. Det här lilla pelarbordet tänkte jag göra någonting helt annorlunda med. Det ska få en helt annan finish liksom. Det kan vara ganska kul att visa folk, för att eftersom att borden i sig är så pass lika. Kom på att jag kan ju faktiskt visa vad jag gjorde med det andra bordet. Så här ser de ut, de är ju i princip likadana. Och så här gjorde jag med det. Och då tänker jag att jag ska använda mig utav en färgmix som jag har blandat till. Det är en jättetrevlig blå nyans. Det är jättekul att blanda egna färger alltså. Det är superkul. Verkligen. Den här blir nog en väldigt trevlig färg tror jag. Så.